är ett torg i stadsdelen Nordstaden vid den södra älvstranden av Göta älv i Göteborg. På torget ligger bland annat Casino, Cosmopol och hovrätten. Fram till år 1925 låg posthuset vid torget, och det första Sahlgrenska sjukhuset låg där. Dåvarande Sillgatan, nu Postgatan, mynnade ut vid Kronans masthamn. Sjukhuset låg här 1782-1823 då verksamheten flyttade till Östra Hamngatan 11. Byggnaden revs kring 1900. Platsen uppmätts till 6020 kvadratmeter år 1900. Torget fick sitt namn 1883 efter det tull- och packhus, Stora Tullhuset, eller Tull- och packhuset, vid kajen som stod klart den 7 januari 1866 och togs i bruk i april samma år. Efter ritningar av Frans Jakob Heilborn och numera innehåller ett kasino. År 1911 byggdes huset om av Ernst Krieger och 1925 av Carl Bengtsson då byggnaden fick sitt nuvarande utseende mot packhusplatsen. Det första packhuset var först beläget vid Stora Hamnemunnen, ungefär mitt emot residenset, år 1727, flyttat till hörnet av Norra Hamngatan och Smedjegatan. Huset rymde inte bara tull- och axistaterna utan även logement och kontor för de handlande och deras mäklare. Ännu i mitten av 1850-talet fanns inte packhuskajen. Utan den enda tilläggsplatsen var en smal träbro, direkt norr om inloppet till Stora Hamnkanalen, då Stora Bommen. Först kring 1860 började man planera för kajen. Fylla ut och förse den med så kallad strandskoning. Kronans masthamn var en hamnbassäng, som låg innanför Stora Bombationen vid nuvarande packhusplatsen, packhuskajen. På platsen för det område där Stora Tullhuset uppfördes, masthamnen kom till i slutet av 1600-talet och fylldes igen 1861. Masthamnen var rektangelformad. Cirka 35 meter bred och sträckte sig längs med och väster om Franska tomten, ungefär vid nuvarande packhusplatsen 4, till i höjd med Kronhusgatan. Hamnen upptog därmed större delen av packhusplatsen. I Norra Hamngatans västra förlängning byggdes 1843 en träbro över masthamnen, vid masthamnen. På den norra sidan av Stora Hamnen hade engelsmannen David Krockat ett brännvinsbränneri på 1730- och 1740-talet. Han drev också stadens första tobaksodling samt var en tid även stadsmäklare. Bränneriet upphörde 1753, packhusplatsen 2, Smedjegatan 1A i kvarteret 21, Kruthuset, kallat för Hertziahuset, uppfördes 1901 som ett warehouse för handelsfirman J.A. Hertz & Co. efter ritningar av Louis Enders i en jugendinspirerad stil. Bottenvåningen är i granit och de övriga fyra våningarna i gulbrunt tegel. Fastigheten har också inrymt bostäder. Och på 1930-talet bodde här cirka 40 personer. Packhusplatsen 3 i kvarteret 20, Franska tomten, före detta rederi Transatlantics hus. Uppfört som kontor för Transatlantic efter ritningar av arkitekt Erna Sven Sten och Wilhelm Mattsson. Huset stod klart i februari 1944 och byggherre var Få Petersson och Tecken söner. Det är ett friliggande femvåningshus med släta fasader av finhuggna granitplattor. Skulpturerna ovanför entrén utfördes av Fritz Barnes medan Wilhelm Henning utformade två mot Postgatan. Packhusplatsen 4, Postgatan 1 i kvarteret 13, Gamla Tullen, femvåningshus i tegel och sten, uppfört 1898 efter ritningar av arkitekt Hjalmar Kornilsen. Hotell AB Hembygden övertog fastigheten 1910. Och 1920 togs verksamheten över av Svenska Amerika linjen. Hotelldelen hette därefter Strandhotell fram till 1945 och 1950 köptes fastigheten av Fastighets AB Broströmia. Med början 2003 ombyggdes fastigheten till lägenheter. Packhusplatsen 5-6, Norra Hamngatan 2 i kvarteret 13, Gamla Tullen, kontorshus i fem våningar med överbyggd gård. Ursprungligen uppfördes på tomten två stenhus 1850 och 1907 flyttade Broströmskoncernen in i det norra huset. År 1917 köpte Broströms de båda fastigheterna och genomförde därefter 1926-28 omfattande om- och tillbyggnader, efter ritningar av arkitekt Sven Sten. På 1980-talet ägdes fastigheten av rederi Transatlantic, som också hade sitt kontor här, och 1993 byggdes huset om för hovrätten. Packhusgatan 6, Packhusplatsen 7 i kvarteret 36, Packhuset, är det före detta tull- och packhuset, se ovan.
Det vände sig mot älven och bestod av en huvudbyggnad som hyste tullfunktioner och på ömse sidor två fristående, lägre packhus. År 1925 byggdes den stora byggnaden mot packhusplatsen. Byggnadskomplexet består av en huvudbyggnad i 2-3 våningar mot älven, en trevåningsbyggnad mot packhusplatsen och sammanbindande flyglar i en våning, fasader i gult tegel. Här hade tullen verksamhet fram till 1973, då man flyttade till Östra Nordstaden och 2001-02 byggdes den västra delen av huset om för Casino Cosmopol. I huset finns Migrationsmuseet Emigranternas hus som skildrar svenska emigrationshistorien i olika utställningar, packhuskajan.